så snäll, Pelle. Tack för att du hjälper till. Klart jag hjälper till, Maja. Det måste ju finnas en väg ut härifrån. En plats som denna borde ju ha en extra nyckel. Pelle, det finns det ju. Jag hade helt glömt. Den förra ägaren sa till mig när jag fick butiken att det fanns en extra nyckel här inne. Han sa att den var... Där! Den finns över den bokhyllan! Oj! Ingen av oss når upp så högt. Tillåt mig. De kallar mig inte panten för inget. Ingen kallar dig panten, Måns. Det gör de visst det. Vem gör det? Bim och Bull kallade mig det en gång när jag trillade ner i Anderssons skorsten. Så, nu känner er allt dumma, va? Se och lär era nedrans turturduvor. Oh, turturduvor. Det borde jag sälja i butiken. De är ju jättegoda. Det är en jättebra idé. Eller hur? Ursäkta, jag försöker rädda dagen här borta. Koncentrera er. Hur går det för dig, panten? Det går inte att hoppa på det här golvet. Det är gjort av något konstigt material eller något. Trä, menar du? Ja, men lös det ni då, om ni är så duktiga. Vad skulle vi kunna göra för att få ner... Aha, jag har det! Vad? Vi kan kasta något på nyckeln så den trillar ner från hyllan. Ja, du hittar något att kasta så står jag nedanför och fångar. Perfekt! Redo? Redo! 1, 2, 3! Oj, oj, oj! Det ser ut som att du kanske kissevissade måltavlan lite där, svanslös. Förlåt, det där var inte så lyckat. Det är okej, Pelle. Det där må ha varit det mest katastrofala försöket jag sett i alla mina 9 liv. Men idén är inte den dummaste. Ser ut som att svanslös saknar mer än bara sin svans. Han saknar sikte också. Tur att ni har någon här som har en fantastisk tass som alltid träffar rätt. Tar ni anteckningar nu eller? Hej! Oj då. Inte nog med att jag inte kan vara i butiken. Nu försöker Måns ta koll på potentiella kunder också. Det är okej, Maja. Han förstår säkert att det var en olycka. Du ska se, han kommer in och köper hur mycket godis som helst. Jag kommer aldrig köpa godis i den här butiken. Pim, snälla för oss. Pim, hallå. Hallå. Hur kan han inte höra oss? Det är inte som att dörren är gjord av öronproppar. Ja, men han är en människa, Maja. De är praktiskt taget döva, hela gänget. Jaha, vad gör vi nu då? Ha! Fönstret! Vi kan ju skrika på hjälp ut genom fönstret. Någon kommer säkert att höra. Ja! Men Måns, det är ingen dum idé. Hallå! Hallå! Kan någon höra mig? Det är någon som kommer. Vad var det jag sa? Måns räddar dagen ännu en gång. Ursäkta, kan du säga till butiksbiträdet att komma och öppna lagerdörren åt oss? Var det inte du som kastade en hård karamell i huvudet på mig nyss? Nej. Jo, det var det. Jag glömmer aldrig nost. Det kan vi glömma. Nej, vänta! Gå inte! Hallå! Han kommer säkert tillbaka snart med en stege eller något. Just nu känns det som jag har gått under en stege. Men det måste ju finnas något sätt vi kan ta oss ut härifrån. Jag vet! Vad? Det är uppenbart! Vi måste sluta tävla. Endast en dålig förlorare hade sagt något sånt. Tyst, Måns. Låt honom prata. Vi måste sluta tävla. För vi kommer aldrig klara det ensamma. Enda sättet vi kommer lösa det på är om vi hjälps åt. Du har rätt. Pelle, du är så smart. Det var väl inte så smart heller. Ni har glömt en liten detalj.
Vi katter är inte flockdjur. Vi arbetar bäst ensamma. Vill du komma ut härifrån eller inte, Måns? Okej då. Så vad är din så briljanta plan, Svanslös? Gör det här ensamma, så vi måste slå ihop till ett lag. Du har rätt, vi måste sluta vara rivaler med detsamma. Jag kan inte vara här hela dagen. Om vi slår oss samman, om vi gör det tillsammans, kan vi klara det här. Låt oss sluta tjata, istället börja att prata. Vi blir bättre så här. Och eller Svanses i mitt lag är bara hopplöst. Det blir bättre att jag gör det här själv. Har du inte sett att jobba själv går bara snett, så släpp ditt ego och försök vara snäll. Om vi slår oss samman, om vi gör det tillsammans, kan vi klara det här. Låt oss sluta tjata, istället börja att prata. Det blir bättre så här. Så kan sätt dig på alla fyra, botten på en pyramid som vi kan bygga för att nå ända upp. Hoppar Pelle upp på ryggen, lyfter mejsen upp mot himlen. Och jag sträcker mig och når ända upp. Om vi slår oss samman, om vi gör det tillsammans, kan vi klara det här. Låt oss sluta tjata, istället börja att prata. Det blir bättre så här. Funka. Okej, kan vi kanske fortsätta jublet nere på marken? Oj, ja, förlåt Måns. Se så mycket vi klarar av om vi bara hjälper varandra. 5 minuter till så hade jag listat ut det. Säkert Måns. Nu ska vi se. Pim, hur har det gått? Står butiken kvar? Har något gått sönder? Nej då, allt har flutit på fint. Har du inte saknat oss? Jo, jag saknar alltid Maja. Jag älskar att vara här. Nej, men undrar du inte var vi var? Vi har ju varit inlåsta på lagret hur länge som helst. Nej, det bara gått. Ja, förlåt. Jag trodde bara du visade runt på lagret och kanske hade provsmakning eller något. Ja, hade jag vetat att ni var instängda, då hade jag kommit och räddat dig direkt. Men varför bankade ingen på dörren? Det gjorde vi. Tills tassarna blev röda. Hur kunde du inte höra? Har du gjort något speciellt här? Nej då, vad konstigt. Dörren måste vara gjord av öronproppar eller något. Eller hur? Mm. Men nåväl, det viktiga är att ni har kommit ut och att ingen kund har kommit in ännu. Och det går en teaterpjäs i stan just nu, så de kommer säkert hit direkt efter. Ja, det har du rätt i. Och hade det kommit in en kund är jag säker på att du hade löst det. Tack, jag visste att du anar inte vad det betyder för mig. Nu firar vi godis till alla! Ja, förutom du. Va? Du har minsann ätit upp halva vårt lager och dessutom skräpat ner i butiken. Inget mer godis för dig. Det är okej, Pim. Vi hade aldrig kommit ut om vi inte samarbetat allihopa här inne. Ja, om Måns inte hade varit med så hade vi aldrig nått nyckeln. Så idag har vi lärt oss att vara snäll och hjälpas åt. Det är det enda rätta. Eller hur, Måns? Mm. Eller hur, Måns? Ja! Bra! Så då får alla stanna och äta godis. Okej! Perfekt! Godis till alla! Deras dörr gått sönder och samman. Ingen annan ser, sträck ut en hand eller tar dem i famnen. Det känns bättre att vara bra, att göra någon annan bra. Så vid sidan om så var den som bryr sig om hon. Fråga bara snäll, se om man behöver hjälp. Försök att behandla andra, så du sen vill ha det. Fråga bara snäll.
ensam. Ta en stund och sätt dig och lyssna. Kanske lär dig något du inte gjort om du bara går. Om inte syns så hjälp dem att nå en till ljuset. Foga bara snäll, se om man behöver hjälp. Kök att behandla andra som du säkert har en del. Foga bara snäll, glöm någon annans kväll. Minns att det blir dig om någon. Hjälp om tokar bort att sörja. Inte peka eller skratta. Inte peka eller skratta. Om någon annan svans är borta. Katten finns i alla sitter. Inte peka eller skratta. Aldrig peka, aldrig skratta. Våga vara snäll. Se om man behöver hjälp. Kök att behandla andra som du sen vill ha dig själv. Tack så mycket! För er som vill ligger Majas godisbutik bara ett stenkast härifrån. Förutom alla godsaker säljer vi även böcker med Pelle och hans vänner. Vill ni träffa Pelle och hans vänner blir det meet and greet här nere om bara några minuter. Även här ber vi er att parkera barnvagnar och skrindor på sidorna så att så många kramsugna besökare som möjligt ska få plats i kö. Tack så mycket och hoppas ni får en fortsatt fantastisk dag här på Furik!